Vi har ju, precis som Niklas sa, vi har försökt att få hit ett företag för vi tänkte att vi ville ha alla olika perspektiv. Och företagen har avböjt. Vad, vad tror ni det beror på? Alltså jag tror, lite precis som vi pratade om här i pausen, att det är väldigt många företag som fortfarande inte har förstått att influencer faktiskt är ett yrke. Att den tiden, det engagemanget, den kvaliteten de måste leverera nu för tiden, för det har skett en jättestor förändring där, jag tror inte riktigt företag förstår det. om man ska vara helt ärlig. Men Jag funderar också på om det kanske är så att de ser det som ett pr-initiativ. Och Vi i pr-branschen är ju ganska vana vid att alla våra kunder vill inte riktigt berätta att de jobbar med pr. Nej. Linda? Nej, men alltså det finns ju många företag som är jätteduktiga på att jobba med influencers. Men som ni säger, alltså det är klart att... Många kanske inte, de, de jobbar med influencers men de kanske inte gör det på ett um, helt legit sätt så att säga. För faktum är att det är egentligen ingenting nytt. Jag menar att jobba med människor som påverkar andra människor har vi ju gjort väldigt länge. Vi hörde också det i din presentation. Kändisar har ju varit liksom första pick. Vad är den största förändringen som har skett i och med sociala medier när det gäller att jobba med influencers? Jag skulle säga dialogen. Eh, förut, så var det, om man tänker på den här kändiskulturen som vi alltid har haft, så var det en, en envägskommunikation. Du sa någonting och sen så lyssnade alla på dig. Idag finns det en möjlighet att föra en dialog med sina följare och även följarna kan föra en dialog med sin influencer. Jag tror att det är nästan den största eh, skillnaden och det är väl också det som skapar en trovärdighet. Precis, för att spinna vidare på det. Jag tror att det är just det här att dagens influencers är så mycket mer relaterbara. De är ju precis som vi. Kändisarna har väl kanske varit lite upphöjda till skyrorna och varit lite onåbara, medan dagens influencers är i mångt och mycket mycket, mycket närmare oss. Och därför så kan vi se oss själva i dem och därför kunna köpa det de har. När det gäller företag då som, som vill jobba med influencers, eh, ligger fortfarande kunskapen på en nivå där man faktiskt går ut och jobbar mer med räckvidd och läs, liksom, tittar på följare och kändiskap. Ja. Tyvärr, tyvärr. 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 <laughs> Vad är det första ni säger till dem? Gör det inte! <laughs> Nej, men, men titta, titta på engagemangskvot till exempel. Titta på helt andra typer av värden. Och just det här att det behöver inte vara antalet följare som avgör om du verkligen når ut, om du faktiskt får en Return-on-investment på det du faktiskt lägger in i det. Utan det är ju verkligen någonting där, där, tittar man på den typen av följare och den grupp som finns där och hur engagerade de är, då kommer man få ett mycket, mycket större och bättre ja, gensvar på det. Helt enkelt. Hur, hur vanligt är det att man anlitar Professionella agenter då? För jag vet ju, det finns ju väldigt många företag som sitter på sin egen kammare och försöker då liksom hitta sina egna influencers. Jag skulle säga att det beror på hur mycket pengar man har. <laughs> Men alltså, lite grann är det ju så att när man ska gå till en agentur då måste man ju räkna med att man ska betala agenturen. Mm. Och agenturer sitter oftast på väldigt stora profiler som då förväntar sig mycket pengar. Och har man då en, en budget på kanske 50 000 då har man knappt råd med agenturen. Så att jag tror att det finns ju, där finns det liksom en pengaskillnad. Och det hamnar ju då någonstans att de mindre företagen de är mindre upplysta. De har ingen som hjälper dem. Och då är det, också, liksom, det blir ju lätt för dem att bränna sina broar när de gör fel. Och så börjar influencers prata. Och, ja, det, det, det kan gå väldigt lätt att göra fel, så att säga. Mer? Mm. Ja. Jag, jag, jag håller med. Det är så här, alla vill ha en bit av kakan, och då finns det väldigt lite kvar till själva samarbetet. Men om man gör det själv, hur är man säker på att man når precis de målgrupper som man vill eller framförallt kanske får tillbaka den investering man gör? Om man som företag går ut själv och letar, hur vet man då att man får tillbaka den investering man gör? Ja, det, alltså jag skulle ju nästan säga så det, det är ju jättesvårt att, att veta av, av den. Alltså du måste, för det första så måste du ha jättestor, du måste gå tillbaka till grunden på något sätt. Du måste veta precis du måste känna din kund och du måste veta syftet med. Precis där vi pratade om tidigare idag med, med varför, varför gör vi det här? Vad är syftet med just den här aktiviteten? Sen skulle jag absolut när det kommer till just influensemarketing slå ett slag för att skip de här tro att man ska göra en grej och få en effekt på det. För det får man inte. Utan man måste lägga ett pärlband och du måste liksom tillsammans med andra aktiviteter tillsammans med alltså ett, på ett lång, en långsiktighet i det du gör med det och inte tro att lägga alla pengarna i på ett nu ska vi ha det här för att hon har 260 000 följare på Instagram och så lägger vi 50 000 på ett inlägg. Tjoho! De köpte inte tröjan. <laughs> Nej, <laughs> Nej men risk. alltså, Risken är ju att försvinna i mängden. Och sen så tror jag också att som företag så har du, du kanske, din dot, det är kanske är någons dotter som följer någon eller något sånt där. Så att själva insikten om vad de här influenserna faktiskt står för eh, kan, behöver, kan liksom gå förbi. Dessutom så tror jag också att den här researchen och kollen på omvärlden som är det som vi jobbar med ganska mycket när vi använder influencers. Den kan bli en ganska, en ganska jobbig verklighet när inte samarbetet kanske går som det gör. För vi vet ju att på nätet så finns det också en jävla massa troll. Och speciellt jättemycket kvinnohat, det har vi märkt också med metoo, tror jag alla är ganska medvetna mm. om. Och i och med att många av våra största och duktigaste influencers är kvinnor så kommer det komma liksom en backlash i allt det här också. Och Ett jättebra exempel på det är ju Kakan Hermansson och Audi, mm. där, ja men där de inte var beredda helt enkelt på den här smällen. Jag tycker att Audi och Kakan Hermansson är ett jättebra samarbete. De hade verkligen kunnat nå ut till en helt ny målgrupp, Kaken är en fantastisk förebild. Men de hade inte tagit beredskap för ja, de här hatersen och gav liksom vika för dem. Och det tycker jag är ja, just, de hade inte gjort sin research. Nej. Det kändes som att De hade inte, de hade inte googlat. Nej. Hade de gjort en enkel googling Så hade de kunnat undvika hela den grejen. Och sen är det också lite det här att ja, men Man går på henne för att hon är lite så cool och sticker ut. Och så där. Och så sen så blir man förvånad när folk tycker att hon är provocerande. Det är, det är också ju lite ner. så här... Ja, fast det var ju det du köpte. Liksom. Exakt. Mm. Men en fråga då till dig, Linda, utifrån den här hatbiten. Hur, hur upplever du det när du är influencer? för Du är ju, är ju både i form av influencer men framförallt när du själv jobbar med dina samarbeten. Ja, alltså... Majoriteten är ju kärlek, det ska jag ju säga. Jag är inte tillräckligt stor för att ha dragit till mig så väldigt många troll. Mm. Eh, men sen är ju det faktum att jag är tjock väldigt provocerande. Och det är ju väldigt många som tycker att jag ska dö just på grund av det. Och det är ju liksom... Underligt, kan jag tycka. Det ger sig. Liksom. Men, nej, men just såna saker. Om man sticker ut som kvinna så då, då får man de här personerna på sig. Men sen så handlar det för mig som, som person så handlar det om att särskilja då vems åsikter spelar någon roll. Och Människor som bara säger här: Blä, du är ful du borde dö. Det är så här, ja, du är inte så intelligent, så att jag bryr mig inte så mycket om vad du säger. En, en fråga då när det gäller research, för du plockar upp just det här med audiokakan och kakan Hermansson att Audi kanske inte hade gjort sin research. Vi har ju research från två perspektiv. Hur duktig är man som agent eller som företag att göra research på sina influencers? Alltså jag skulle säga, när jag jobbar som agent så skulle jag säga att jag är oerhört noga med de samarbeten som jag plockar upp. Och dels så, eftersom jag inte är något fan själv överhuvudtaget av enstaka inlägg eller vi byter en vara som till och med då är olagligt så skulle jag säga att där jobbar jag med samarbeten som är från sex månader upp till ett år, ibland till och med ännu längre, vilket gör att då är ju samarbetet oerhört viktigt. Det måste vara en win-win. Mm. Det måste liksom vara lika mycket värt för influencern som det är för företaget att de ska samarbeta tillsammans och att man därifrån också då kan Ta fram och börja jobba med koncept. Alltså och Hur kan vi få det här att växa organiskt tillsammans? Man måste ha en gemensam värdegrund. Mm, Man måste stå för samma sak. Eh, och det, är liksom, det, det kan inte pengar köpa, eller det borde inte pengar kunna köpa. Och när pengar köper det, då går det pipan i slutändan. För att läsarna är smarta. Följarna är smarta. Hur mycket research är du på företagen och de de har samarbetat med innan? Innan du tackar ja eller nej till ett samarbete? Alltså om jag inte känner till dem innan då gör jag ju jättemycket research. Känner jag till dem innan, då, då har jag ju liksom en, en hyfsat bra koll. Men sen är det klart att jag kanske inte går in och så här googlar på... Har vdn blivit tidigare dömd för ekobrott? Liksom. Nej, sånt kan ju komma tillbaka och bita en. Men det är klart att man måste ju få en bra känsla av det hela. Och Jag vill ju liksom prata med de personerna. Kanske man kanske inte kan sitta ner i ett rum, men helst vill man ju göra det. Eh, att faktiskt ta ett möte, men åtminstone ett telefonmöte och prata igenom. Så här, vad, har vi samma förväntningar? För det är de här förväntningarna om man inte har samma förväntningar det är det då det går åt pipan. Ja, vi brukar alltid rekommendera de företagen som vi jobbar med att man tar ett gemensamt möte, att man förklarar vad det är för produkt som man förväntar. För, för Influencern blir ju en ambassadör för varumärket. Mm. Och därför är det jätteviktigt, precis som Linda sa, med en gemensam värdegrund. Eh, sen tycker jag också att det är jätteviktigt att tänka på vad som händer i omvärlden för att vissa saker är det, liksom allting som händer just nu och det går så himla snabbt påverkar också vad, li, ditt samarbete, ditt företag eller influensen eh, Och det där kan ju ändras från en dag till en annan. Då blir det ganska, ganska intressant att fundera på krav. För det är ju faktiskt så att när man har ett samarbete med ett företag, eller ett, ett samarbete med en influencer, så är det ju influencerns varumärke som man faktiskt hakar på. Mm. Vad för krav kan man ställa som företag på influencer när det gäller ett samarbete? Alltså jag tycker att det bästa är, förutsatt att man har gjort den här researchen och att man lirar liksom och har samma värdegrund, att man istället för... Man, alltså, det man köper är ju någon form av ett mellanting mellan redaktionellt utrymme och ett köpt utrymme, vilket då innebär att den här personen man måste se influensen som en typ av journalist och låta den berätta sin historia. Och jag rekommenderar alla de som jag jobbar med att vi ger en tydlig brief till influensen. som sen får tolka den här briefen för att det är då det blir intressant och det är då det blir trovärdigt. Och vi vill att det ska vara ett trovärdigt samarbete, det ska vara en trovärdig ambassadör. Och man vill ju inte att influensen ska eh, upplevas som en sälla till sina följare, för det blir ju inte heller bra. Vad kan du som influencer sätta för krav på företaget i ett samarbete? Oj. Nej, men alltså jag tror att det handlar ju just om det, just att man får den här friheten att faktiskt skapa utifrån... Eh, för jag menar, de har ju anlitat mig av en anledning. Och som jag sa innan, vi är ju experter på det innehåll som vi skapar. Så kommer de in och bara ”okej, okay, men lägg upp den här färdiga produktbilden här är du ett manus”, då är det såhär ”nej, fast...” Så jobbar inte jag, för det är inte trovärdigt. Mina läsare kommer ju då att se att det här, det här stämmer ju inte. Liksom, det, här, det här lirar inte, och då, är det, då, blir det inte, då blir det inte bra. Men sen tycker jag att man kan ställa krav eh, på liksom, alltså alla andra typer av konsultkrav, alltså liksom deadlines och eh, att få korra saker. Och då menar jag liksom stavfel och sådana saker, inte ändra i hela meningsbyggnaden. Men, men den typen av att man kan ställa krav på att man ska vara en professionell person. Mm. Jag, en sak som slår mig eller som jag tänker på som är väldigt viktigt för företag skulle jag säga det är att också tänka på att influencers har så många olika kanaler idag. Alltså att titta på de olika kanalerna när man gör sin research. För det är så himla lätt att man är på jakt efter en Instagram-profil eller en youtuber eller snapchatter och så tittar man och så gör man researchen enbart i den kanalen som man själv är ute efter. Och Då kan man ju få de här negativa PR-effekterna som inte är roliga överhuvudtaget, där du plötsligt kan se någonting. Och Det ska man ju också ha en respekt för. Det är, branschen håller ju på att utveckla sig såklart jättemycket, men just att influenserna själva håller ju också på att hitta sig i sin arbetsform. Och Gränserna kan ju ibland vara lite luddiga, sådär när jag går min Insta-story över och bli lite för privat? Och när är jag fortfarande en ambassadör? Eh, och där, men det, det tror jag är jätteviktigt som företag, att hålla koll på de här. Att försöka följa de influenser som man väljer ut och hålla koll på dem under en period. Och det, och det låter ju här som att det tar väldigt mycket tid, och det gör det. Men det är därför, jag, som jag sa innan, också att man, man jobbar med långsiktigt varumärkesarbete och inte bara med så här, ah, men nu har vi en kampanj och den ska konvertera. Därför att om man jobbar så, då tar det här för lång tid. Mm. Men om man jobbar långsiktigt och tänker liksom varumärkesförflyttning över tid, då är det här jättebra. Kan alla branscher jobba med influencers? Ja. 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 Vilka branscher är det som... Bortsett då ifrån... Vi tänker, för jag kan tänka mig att väldigt många i publiken sitter och tänker konfektion, och vi tänker mode, och vi tänker inredning. Och den här. Vad är det för andra branscher som är på väg in? Och vad är skillnaden då mellan kanske influencers och experter? Så jag skulle vilja säga att alla branscher där man kan hitta en story och man kan hitta liksom ett grundvärde som faktiskt känns, för det är ju ändå känslor någonstans som vi, som vi säljer, det är ju känslorna som man ska slå an på om sånt här ska fungera. Jag har alltså till exempel, eh, Unionen egenföretagare har gjort jättemycket bra eh, samarbeten och Teknikföretagen och Therése Lindgren har gjort jättebra grejer. Och Det är ju kanske företag som man inte tänker på direkt när man tänker på influencers. Men jag tror att det är, liksom, det är där någonstans man måste börja. Har man grundvärderingar som, som funkar? Och det, jag har fått frågan, till exempel så här, för, försäkringar, det är ju så sjukt osexigt. Ja, men vart, varför har man en försäkring? Mm. Det är för att man är orolig för att någonting ska hända. Och och så går man man in på den storyn och då kan man, där kan man bygga någonting. Men sen så tänker jag också att det är också lite... Alltså på marknadsavdelningarna eller de som jobbar med kommunikationen på det företaget det är ju där du också kan skapa fantastiska möjligheter med din influencer om man sitter på ett business-to-business-företag till exempel och faktiskt börjar arbeta med någon som kommer från ett helt annat håll. De absolut bästa effekterna som jag har fått när jag, det, när jag jobbar, det är ju egentligen när du gör cross-promotion, alltså när du får företag som egentligen inte normalt sett samarbetar och faktiskt är då du kan få intressanta effekter. Istället för att välja då en modebloggare bara för att jag jobbar med mode så väljer man någonting helt annat för då kommer du också nå en målgrupp som är intressant för dig. Och så blir det lite oväntat. Mm. Och så blir det lite oväntat, vilket du sticker är... ut i flödet. Ja, vilket man inte ska underskatta. Jag tror att det snarare är kanske influencers, alltså vända på begreppet. att det är Alla influencers är inte beredda att jobba med alla företag, snarare. Mm. Vi har någon minut på oss. Två stycken viktiga saker att ta med sig var in i ett samarbete från er det perspektiv som ni själva jobbar. Miranda? Ja, då skulle jag säga research och långsiktighet. Ja, jag säger research, research och research. Det tycker jag är absolut viktigast. Och liksom en kartläggning. Passar vi ihop överhuvudtaget, jag och min influencer som jag har valt att arbeta med? Eh, och Sen så tänkte jag också säga, jo, men det här... Som, som eh, många företag tänker, att det är så här, den här influencern ska vara så här glad för att den ska synas med mig. Den får ju så här massa visibilitet om de jobbar med mig. Och, eh, det tänker jag är så här, lägg ner, för det funkar inte så om du inte är ett jättekreddigt, eh, obskyrt japanskt snikermärke kanske. <laughs> <laughs> <och Linna. laughs> uh, what she said. Uh, men sen också så, alltså just relevans är superviktigt. Att det faktiskt är någonting som, som, som mina följare då, eller mina läsare att de känner att ah, men gud, det här ger mig värde. För att vi pratar om win-win, men det är ju win-win-win som gäller. Alltså, det måste ju också vara otroligt värdefullt för följaren. För att Annars så spelar det ingen roll. Och sen också det här med förväntningar. Att man har samma förväntningar och att det finns en liksom tillit där. Mm. Tack snälla för att ni ville komma hit. Tack snälla.